Nästa hit, hit 3, där ska vi se följande damer. Bana 1, Magdalena Pablo-Levin, Neptun. 2, Josefin Åsmyr, Tyresö. Bana 3, Trine Frost från Skövde. 4, Sara Thunholm, Norrköping. 5, Cassandra Tran, Malmö. 6, Anna Mira Väsby. 7, Emma Varga, Neptun. 8, Greta Nyqvist, Södertörn. I mål här i det andra hitet så har vi en segrare på bana nummer 5, Sofia Hennel från Linköping, 29-26.